Hitlermärken. Va? Vem är det som hittade Hitlermärken på mig? Vad som skett? USB-port. Det ligger en våffla gissar på din tallrik. Med lite smält glass på. Nej. Vad gör ni? Springer på våfflan. Gissa. Det är skitroligt med dig. Vad gör ni? Smeta ut det. Nej, vad gör ni? Vad är det för någon? Ögon. Ni är bara skoja. Va? Men vad fan gör du? Vad är det här? Händer. Finger. Det är ingenting. Va? Jo, du måste förklara för honom. Han förstår inte vad du menar. Ja, men man inte ser någonting. Han ser inga fingrar. Ja, men ni kletar ju någonting här. Ja, och då sa han att det pekar på dina ögon. För det är på dina ögon jag kletat. Nej, vad hittar på. Han borde ju säga kletet ju. Nej. Och det är inte någon klet. Jag känner inget klet. Det var inte en sån där känd klet. Det var sån där... luft. Det är jävlar, den kletar luft i mina ögon. Eller vad? Du sitter och sprutat upp det. Nu ska jag få frukten i ansiktet. Ja, okej. Ska du kasta frukt i ansiktet? Nej. Du är på...
Vad var det där? Det var en fågel som krockade utan. Nej, vad gör du? Ska jag kasta frukt på dig? Du gjorde det. Ska jag kasta på Daniel? Ja. Okej. Okay. Mm. Vad fan? Nej! Hade jag kastat frukt på Daniel? Kom det här. När jag stäbade, for det på dig då. Jaha. Krångligt där med dåtid. Ja. Så, det är roligt också med teckenspråk, eller hur, Lisa? Så här. Dåtid var ju bäst. Ja. Framtid. Och där är framtid. Ja. Dåtid. Och det här är nutid. Fast för mig så är det tvärtom ut. Så det där är dåtid. Och det är framtid. Nej, så. Det här är framtid, det där är dåtid. Hade. Nej, men vi tar så här och så här. Ja. Ja, okej. Fast det kanske är enklare att ha så här och så här. Vi pekar med pekfingret. Så gjorde man så här klockan. Man snurrar som att en klocka är framför sig. Det där det är dåtid. Man skulle ha gjort det. Jaha, jag visar för dig. Ja. Okay, men snurra med fingret, det får vara framtid då. Och vifta bakåt över axlarna är dåtid. Jaha, okej. Ja, om man ska visa att tiden går jättesnabbt då. Då springer man. Om man är arg kan man skrika. Nu kan du få på skallen på riktigt. Rakt framför dig, rakt framför ansiktet, kolla. Känn här. Oh,